alltså det här jävla game over. Alltså jag blir så jävla arg. Också. Apropå folk, jag har lite ont i halsen. Vad kan det bero på, tro? Så jag vet inte. Hallå där allesammans och välkomna till Fall Guys. Tyvärr har jag inget har jag ingen facecam idag, men jag hoppas att ni överlever ändå. På den här kanalen så har vi ett mål på 100 subscribers innan 2023, så glöm inte att prenumerera där nere. Så kör vi igång. Let's go! Ja, vi satsar ju på 100% i winrate idag, så att ja. Vi får se hur det går, men ja, vi har ett mål i alla fall. Okej, nu är vi på sniperdelen här. Den här delen är lite svår. Hoppla! Okej, om man dyker i rätt tid, så exakt så där, så kan man bara glida förbi. Hålla. Okej, ska jag försöka grifa någon här? Nej, och så var det jag som flög. Det var jag som flög. Okej, man ska inte... Nu kommer jag kanske åka ut. Och... också. Och folk, jag brukar ju vinna på den här banan faktiskt. Så att, nu ska vi se om jag inte jinxar mig själv. Jag ligger först, Let's go. Okej, gott folk, jag tror att jag kommer att komma först i mål här. Let's go, först i mål! Vem är bäst på Fall Guys? Okej, gott folk, vi ska prova en grej. Kan man hoppa upp på de här... Jag såg någonstans att man kunde hoppa upp på de här... Hoppa upp på de här pelarna. Tack. Men äckel. Vi står här och chillar en stund. Kom igen nu då. Nej. Alltså det här jävla game over. Alltså jag blir så jävla arg. Också. Hej gott folk, nu tar vi det lugnt och metodiskt här. Vi är absolut inte superarga på det här spelet, utan det här är det roligaste spelet som har de bästa banorna. Speciellt Tail Tag, det är den absolut bästa banan, för att det är så kul när man blir av med sin svans när det är 2 sekunder kvar. Det är så jäkla kul liksom. Alla älskar den. Och förresten, om du vill se lite vloggar och sånt där, kan du följa min extra kanal. Det finns förhoppningsvis en länk på skärmen just nu. Om det inte finns det, så finns det förhoppningsvis i beskrivningen. Apropå folk, jag har lite ont i halsen. Vad kan det bero på, tro? Så jag vet inte. Flashback. Fan! Alltså det här jävla game over. Alltså jag blir så jävla arg. End of flashback. Gulliga röret! Nej, vad fan. Kommer vi förbi utan att bli snipade? Ja, det gör vi faktiskt. Wow. Nej. Här då kanske vi inte kommer förbi. Okej, nu ska vi se om vi kan lyckas gå i mål här. Snälla, kan jag få gå i mål? Snälla! Oh, satan i gatan! Sista plats, wow! Okej, allesammans, jag såg någonstans att om man hoppar och så dyker man upp precis innan. Precis... Yes, jag kom igenom. Okej, bra. Det här är bra. Så länge vi inte faller ut på den här jävla kloten här som svingar, så borde vi maybe kunna gå vidare. Aj, jag blev klämd. Spring så fort som man kan rulla ner så att man inte kan ta guldet. Fy f- Äckliga spel. Oh. Och så f***n, och så fastnar jag på den där jävla kanten igen. Så jävla äckligt spel. Fan så. Det räcker väl med att jag tar den här. Tack.
Jag har gått folknöver på den här superroliga banan igen. Fan vad kul alltså. Ja, nu gjorde jag fel, vänta. Man ska dyka. Varför gjorde jag en framåtvolt? Hallå? Hallå? Lilla höna, varför gjorde du så? Varför? Och va? Vad händer just nu? Va? Höll jag ner? Så jävla... Vidarkotte. Usch! Jag har aldrig haft att det är fläktar här förut. Åh, jag kom över. Bra där. Ja, jag kommer att gå i mål som trea! Let's go! Det här game-modet är också ganska röv, men ja. Hoppningsvis ska jag få ta tag i någon jävla pingvin. Kom hit då! Släpp med jävla visselpipa, alltså kan den här visselpipan låta mig vara? Vars fan är pingvinen? Den bara försvann. Hallå? Hallå? Va? Ge mig den. Så släpper ni mig era jävla vidernittar. Alltså jag kommer åka ut. Så jävla äcklig bana. Fan också. Alltså jag... Ja, det här är ju en bra bana i alla fall till skillnad från ja, resten av alla banor i det här jävla skitspelet. Jag får komma in i den guldiga nu, tack. Thank you very much. Ah, varför kom... Sluta rulla. Sluta rulla. Jag åkte ut, fan. Och så snubblar jag runt som en jävla nisse, fan. Och så är jag dum, fan. Jag är dum i huvudet. Aj, kommer jag åka ut nu? Jag låg fan trea. Alex, du suger på Fall Guys. Ja, jag vet att jag f***ing suger på det här jävla äckelspelet. Fan, vad dåligt det går. Men jag snubblade! Fan! Jävla, alltså... jag hade kommit ett gång innan jag snubblat som en jävla nisse. Okej, okay, nu kommer den första platsen, Gottfalt. Nu kommer den första platsen. Också. Och så är det också nice att man... att man studsar in i andra så att man inte kommer in. Det är också jävligt kul. Det är jättekul. Och så är det också kul att man inte kommer förbi. Ja, där försvann ju första platsen i alla fall. Varför snubblade jag? Alltså jag orkar inte, vad dåligt det går. Alltså... alltså kolla på dem, de bara, alltså... Ja, men jag tror vi kan hoppa över, alltså... Men hoppa inte fler! Alltså de är så jävla... Fan vad dum folk är, helt ärligt. Alltså... man mår ju lite dåligt. Kolla, de sitter och har inte sett solskenet på 3 år. De har fan Fall Guys i hela sitt liv och fortfarande inte lärt sig att om man står på ena sidan så faller man ner. Alltså hur kan folk vara så jävla... trötta i huvudet? Ja, nu ska jag se om man kan springa här utan att det kommer någon nisse och bara... Flashback. Okej, nu åker folk ut. Ja, jag åkte ut. Då får du spektata mig. Nej, någon puttade mig i slimen! Alltså, vilken jävla nisse! Fan också, såg du den? End of flashback. Okej, jag tror det var första gången jag sprang igenom där utan att falla. Och jag kom upp. Men varför flyger jag åt sidan? Då tar vi den här vägen istället. Ja,
hoppa den här banan så brukar jag bara ställa mig där andra ställer mig. Ställa sig. Aj. Jordgubbe. Apelsin. Melon. Okej, hönan har tagit sig till final, gott folk. Hönan är i final. Vilken bragd. Men släpp mig, din jävla nisse. Släpp mig. Men släpp mig då, din jävla fan, vilken jävel. Hoppas han dog. Och jag sprängde jättemånga. Åh, jäklar vad jag sprängde någon. Jag sprängde ut en. Här, ta den där. Jag sprängde ut den igen. Jag vann. Jag vann. Wow. Gott folk. Gott folk. Jävlar vilken sniper jag var alltså. Jag sniper ut typ alla. Och jävla skit vad bra jag var. Fan alltså, jag äger på Fall Guys alltså. Jag har aldrig sagt något annat alltså. Jag är så jäkla bra på Fall Guys alltså. Wow. Och folk, tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera så vi når vårt mål på 100 subscribers. Och glöm inte att kika in min extra kanal om du vill se lite vloggar och sånt där. Så ha det så himla bra. Och hej då.